Vad händer här då? Ja, här håller vi på att fylla på lite ström då, eftersom gamla batterier är ju som de är, så då behöver man lite starthjälp ibland. Vad är det du ska starta igång då? Det är en gammal Bison ifrån 69 tror jag han är. Jag är lite osäker. Det är, nu ser jag, 470. Och jag har reggplåt 470 på han också. Just det, passande. Ja. Ja, just det. Vad, men hur, kan jag bara fråga, vem är du då? Jag är Erik Björn, heter jag. Erik Björn? Ja, jag är ryssa. Och en gammal Bison industriare vi köpte från Ludvika en gång i tiden. Sen har vi, hade vi behov av en traktor med kran på taket, så vi köpte på oss en ÖSA 79 kran som har setat på en gammal hamn nere i Skåne någonstans. Jag kommer inte exakt ihåg vart jag köpte den, för det är typ 8 år sedan nu jag köpte kranen, så det är några år sedan. Mm. Så den har lastat båtar en gång i tiden. Innan det så har han säkert setat på någon traktor också, för att det är en riktig gammal takmonterad kran som har förmodligen setat på en Bison en gång i tiden. Så vi lyckas få tag på en sån kran i alla fall då. Det finns en ÖSA 69 också som är med den här dubbla kolvar. Den 69, den har en kolv i mitten som lyfter då. Den är lite smidigare kran. Den här är lite brutalare. Är den. Men så ni monterar på den här kranen själva då? Ja, precis. Och vad har ni fått göra då med? Det var inte bara att slänga på den antar jag? Nej, till skillnad från jordbruksmodellerna som har förstärkt ram. Alltså förstärkt takram och alltihopa som är gjorda för att ha kran på taket, så den här hade ju bara vanliga industrihytter som är, ja, du ser, det är ganska klena rör och grejer i, det inte, håller inte för att ha någon kran på taket, så vi har ju svetsat på, ja, balkkonstruktion runt om, inklusive förstärkt sidorna med extra balk eller extra plåt på sidan då, ända fram, plus gjort det här triangelstaget upp då för att få lite, för att Bison är väldigt klena för att de sitter bara med de här fyra bultarna i kåpan här. Gör så där. De är frontlastade, är jättevanligt att de knäcker av dem. Okej. Är det. Så när man lyfter någonting bak då, och sen dunsar ner framändan, så då är det risk att man smäller av. Men den här, men det här är egen konstruktion då? Ja, det här är egen konstruktion. Sen tog vi, för att få lite styrka bak i då, så fick vi tag på ifrån en gammal dumperbison som de har skrotat. Så fick vi fästena som vi kunde sätta balkarna bak i här då. Och den fick vi även ta krafttaget ifrån, för vi hade ingen krafttag på våran. Nej. Hade vi inte. Så hemmagjord dragkrok. Tjusig. Ja. Och dubbelmontage också. Ja, det är så, för den är ju så, när man lyfter kranen väger ganska mycket, jag tror den väger bortåt ett ton kranen, så när man kör ut på sidan, han blir rätt vinglig blir han om man inte har stöd. Ska se här. Och här går du slangarna ut genom taket. Ja. Och hur länge höll ni på? Kan jag fråga också, vad använder den här till då? Ja, det är ju bra när man ska flytta tunga grejer, helt klart. Här. Det är ju bra med en grip med traktor på. Det är en smidig maskin att flytta runt saker med. Vissa skulle ju hävda att det kanske hade varit enklare att köpa en traktor med kran från början. Ja, det skulle de mycket väl göra. Men som sagt, om man är född på bondgård och gillar att skruva lite grann, så kan det faktiskt vara lite kul att göra sin egen prägel också faktiskt. Men det var det handlade om? Ja, det var ju lite, det är ju lite fränt att ha en gammal Volvo Bison med kran på taket. Det är ju, så speciellt med sån här kran då, som är lite större och kraftigare än en vanlig standardkran. Ja. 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 Men hur, när var ni, hur länge höll ni på med det här projektet då? Vi höll nog på, det var över en sommar var det faktiskt. Var det. Ni fixade det på en sommar? Ja. Det gjorde det faktiskt. Och det var du och, när du säger vi, så... Ja, det är så, jag så och min bror, Jon då, heter han, som höll på. Så vi hade väl köpt kranen och fixat på oss lite material och grejer. Och tänkte ut hur vi skulle göra året innan i alla fall. Så då hade vi köpt kraftuttaget och själva dumperfästet då, som sagt. Förstärkningsgrejen, det är för att få
Och sen på sommaren så satte vi ihop alltihopa. Men köpa kraftuttag det där, alltså är det förberett för att liksom montera på eller hur funkar ja, det? Ja, det är det. Det är färdigt invändigt så det var bara ett lock som satt där. Så man tog bort locket och bara stoppade in axeln och sen var det klart. Ja, det okay. Var inte mer avancerat än så. Nej, vad skönt. Ja, vi var chockade också att det var så simpelt. Mm. Men det var det. Men man... Sen har vi även, jag tänker på så är det inte originalfälgar, utan vi har tagit såna här extra breda, ja nu. Ja, en punktering på ena däcket såklart. Men om man tänker på det andra hjulet som sitter på sidan. Mm. Så är det extra brett. Ja, just det. Så vi svetsade om. Tog ju såna här extra breda lastbilsfälgar. Mm. Och svetsade i gamla fälgen. Eller i gamla centrum. Jaha. Så hur har den funkat sedan dess då? För då har du ju kört en hel del med den. Ja, faktiskt. Den har faktiskt gått väldigt bra. Har det gjort. Vi har lyft toppen en gång och satt i lite nya ventiler för de var ätna i den. Så den började vara jättesvårstartad ett tag. Ja. Så. Men er lösning då? Jag tänker er lösning med kranen och allt det här, det har funkat bra sen ni... Ja, det har det faktiskt. Så liksom, det är ingenting som har krånglat där? Nej, det är det inte. Inte än så länge i alla fall då. Nej. Och hur var det med, jag tänker hydrauliken och allt det där? Fick ni anpassa den på något sätt? Eller hur? Nej, för att den här kom ju, eftersom det var industrier, de hade frontlaster på våran. Mm. Så hade de färdig monterad frontpump på våran. Så att vi har ju tagit samma hydrauliksystem som de hade till det då, och bara kört, satt på kranen istället. Och det har funkat då? Ja, det har funkat bra faktiskt. Har det. Bra. Det enda som vi har gjort annorlunda är vi har satt på styrservon. För den gick ju på, vi satt på en styrservopump gjorde vi. Mm. Den satt inte på här, utan det satt vi på efterhand. För det gick på vanliga org-hydrauliken. Ja. Så vi satte på en separat styrservopump för att få till... Det ser man. Mm. Ja. Mm.